ser ni, vi har fått en till. Har dragit ett vanligt. Bär på den. Men vi borde ju få den ändå, eller hur? Så ja. Sen kan vi ta några snabba checks. Nu drog jag bara bort den snabbt för jag visste att det var andra på G. Oh, jag antar den precis innan den smet. Men 625. Vi fångar den mer förhoppningsvis. ...625 CP har vi fångad där. Och snabbar oss på. Tänk om det rätt blir en shide. Det hade varit så kul om det, alltså om det var en shide. 10 CP, det kan vara en riktigt, riktigt låg level på det. Så det blir spännande att se hur låg den är. Jag hoppas att IV är bra i alla fall. Hoppas vi. Ingen shiny där. Skänder och kom igen. Nej. Sjukt. Jag tänkte såhär när jag började filma, så tänkte jag att jag får en shiny nu när jag går iväg. Så kommer det upp en 412. Vi har den i nice. Ni kan se den här nicea träd under tiden. Okej. På skarset. Det här betyder att vi får ett bättre IV. IV säger room for improvement. Sämsta IV, men var den högsta Cyndaquil. Vi kan få en shiny natto då här i vårt lilla skogsområde. Den är inte icke shiny, men riktigt nice att vi fick en shiny hit. Woo! Ja. Har vi vår lilla shiny. Underbart, det här blir nummer 8 faktiskt blir det här. Och brorsan är uppe i 5 stycken är brorsan uppe i. Men nu ska jag evolva min första Cyndaquil här uppåt. Och brorsan har redan evolvat. Men först måste vi dubbelkolla den här bara. Så vi inte får. Om det är jättehög så fångar vi dem eller en shiny såklart. Boom, ingen shiny lycka där. Låga. Då går vi in. Söker på shiny. Upp där och vi ska evolva den här. Uppåt. Försöker bara kolla batteriet här. Det tryter. Jag vill inte vilja sätta upp kameran. Om du kan fortsätta evolva den här. Vi får se. Jag sätter upp den här. Nu blir det upp till Typhlosion. Och den här är, det är bra att Mikael evolvar den, för han ska ju få den. Då har vi powerbanken här. Laddningssladden här. Kan vi försöka vinkla upp. Mikael går in i film här. Ska vi se bara hur. Ja, det där är okej. Får vi se vad jag lägger skärmen. Nice. 851 CP. Vi står här. Kanske vi får en plats. Okej. Då gör jag redo för att. Och som sagt, det vi vill ha, det har vi fått blast burn. Det är det som är bra.
Oj, vad många som dök upp. Jag kollar alla. 635. Nej, då är ingen intressens. Ska jag fråga dig snabbt emellan här då? Kör en ultra och så speedkast. Yes. Det dyker upp nya hela tiden. Men vi ska köra bytet. Och så kollar den här och så ska jag kolla en till. Och där fick vi ingen. Okej, då är jag redo för min på trade. Brorsan är nog också redo. Högst upp har vi dig. Trade. Köker vi shiny. Shiny explosion. Ivet är decent. Next. Typhlosion. Confirm. Special. Det är vårt första special. Special trade. För dagen. Man kan bara göra ett varje dag. Och. Vi får. Det känns bra på något sätt. Nej. Ja, vi ska se. Decent. Ja, jag fick en hög shiny. Det är i alla fall grymt. Grymt tack av broder. Och blast burn. Så byter vi bort shadowclawsen. Ja. Nice. Det är dags att få upp. Vi ska se om sladden når. Det kanske ser sladden hem. Jag har två att spelat. Har sparat två bra Quilavas. Det är bra IV. Nu hade bra IV som sagt, 93. Och sen ska vi ta en ruggigt hög här också, Kulava. Som var really strong. Och då får vi ju Community Day Moo-setet får vi ju. Och det är det vi vill ha. Det är det vi vill ha. Den här kommer bli 2300. 2400. 2400. 2400. 2339 med Blast Burn. Really strong. Här är bra att kunna byta sen, kanske få en lucky av den. Skulle vara nice. Bra, då har vi gjort dem. Vi checkar och vi får ingen shiny där. Ja, men kolla. Mina damer och herrar. Det var en liten torka där en liten stund. Mina händer börjar bli kalla. Jag kan knappt nå, jag får hålla åt sidan. Se. Ja. Var vi inte senast här vid trädet när vi fick en shiny? Och. Decent. Jag ska inte gnälla. Decent, jättebra. Jag ska försöka börja evolva. Kom igen, då kan vi inte få en till nu. Oj, jag fick för mig att det var shiny. Jag fick för mig. Sen. Nej. Det hade varit så nice som jag hade fått det. Vi kollar runt omkring då. Ingen mer. Vi drar stoppen här. Så mina bollar börjar ta slut. Jag har typ bara 30. Kolla här. Se. Där. 20 great bollar bara kvar. Fick just en sjukt hög shiny. Och så valde de på direkten. Fick precis en shiny. 580. Sist och slut, så jag måste ha det på film. Får jag vara med? Ja, det är bara att kliva in. Hej! Äntligen har jag fått vara med på din kanal. Ja, nu är det här inte borde kunna det. Vill du säga något? Nej. Nej. Du är ett stort fan. Och nu, vi har 2 minuter på oss. Så då hinner vi få upp den här nu, shiny. Här kommer nog kunna bli. Egentligen borde man ha en timme och 2 minuter på oss. Vi har en timme och 2 minuter på oss, va? Ja, exakt. Gött. Men på Beldum-eventet så var det faktiskt en halvtimme, hade vi en halvtimme extra. Eller vi hade en timme extra på Beldum. En timme. Och det men är det inte det nu med? Jag vet inte. Jag har inte fått det bekräftat, strong. Oh shit. Nice. Se om vi hinner få en till. Nej, grymt. För då är Community Day eventet slut för idag. 3 timmar har gått och min skärm har dött så jag kan inte spela in, så jag kommer få spela in i efterhand.
Men jag kommer sätta upp det här ändå. Och som sagt, som ni ser så har vi inte riktigt hunnit kläcka våra 10 km ägg. Jag tänkte att vi skulle avsluta över skon här, men det är ganska mycket ljud. Men som sagt, 10 km äggen är på väg att kläckas. Och vi har fått nu över 4 miljoner stardust. Och det börjar regna mer och mer, så vi går hitåt. Och som ni ser nu, så här många shinies hamnade vi på. Och det var alltså 10 stycken nu. Och så hamnade vi på 4 Typhlosion. Och så bytte jag en via Mikael då, som tyvärr inte blev lucky. Så det var Community Day eventet för mig. Brorsan hamnade på en hel hand av Cyndaquil, så det var också helt okej. Okay. Och jag hamnade på 10, så fick dubbelt så mycket. Det är inte ofta jag vinner över brorsan, om man säger så, på shiny jakt. Men det var allt för avsnittet. Lämna jättegärna en like, det skulle betyda jättemycket för mig. Och gå in och prenumerera om du är ny här, gör det. Och som vanligt, alla gamla som tittar, helt helt underbart. Vi ses nu i ett nytt avsnitt. Ha det så himla bra, ni är bäst. Tja! Grymt! Hur många kändis har du fått nu? Va? Vänta lite, eller hur? Ni såg ju på tumnageln. Det har ju faktiskt kommit en hel massa nyheter till Pokémon Go. Och jag har skrivit en liten lista här, allt som vi ska gå igenom snabbt och effektivt. Ska vi få in de här nyheterna. Och det har kommit nya Pokémon nu i generation 4, eller hur? Men man behöver ju en speciell sten. Sinnohstonen behöver man för att... Sinnohstenen. Behöver man ju för att kunna evolva de här Pokémonen. Och det är bara då Pokémon som då blir generation 4. Det är Pokémon från generation 1, 2 och 3. Som då kan utvecklas, som jag pratade om förut, till generation 4. Och med hjälp av den här Sinnohstenen. Och den kommer man bara, vad vi vet nu, kunna få på sån här breakthrough box. När man samlar ett klistermärken, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så får man öppna den här lådan och i priserna, alltså i rewardsen, så får man en sån här sten. Och sen har de bekräftat då att det kommer komma på andra sätt också. Men det här, det är det som gäller nu. Så 100 candy för alla och få upp dem till de här nya Pokémonen. Vi har även en bild på deras shiny forms som har kommit. Alla har inte fått en shiny form just nu, men det är de här shinyserna som finns nu. Så det är riktigt, riktigt roligt. Och sen kan vi bara dra fram toppen de här då. Alltså, det är 11 nya Pokémon som vi har fått nu. Med Mawile, tror jag, är Sneasels evolv som kommer bli väldigt bra. Ice och Dark attackerare. Jag tror den ligger högst upp. Och sen tror jag det är Roselias utveckling som är Roserade. Evolva din favorit, för det är ändå liksom det jag tycker är viktigast. Men om man är strategiskt och verkligen vill spela för liksom, alltså ta ner gym och sådär, så ta då Wowail eller Roserade då, såklart. Vi går vidare då till, det har kommit ett nytt event, Let's Go, ni vet, på Nintendo Switch. Har släppt ett event via Pokémon Go. Och det som har kommit där då är nya raid-bossar. Vi kommer kunna få Alolan Raichu, vi kommer kunna fånga Vaporeon, Jolteon, Flareon, Umbreon och Espeon. Och då Alolan Raichu i raids. Inte vilda, man kommer kunna ta ner dem i raids. Det har kommit nya field research i Pokémon Go. Och det är jättekul i alla fall att man kan få nya, göra nya sådana här uppdrag, små uppdrag. Sen har vi då det som jag tycker är roligast med det här eventet med via Let's Go då, som har kommit till Pokémon Go. Det är special research egentligen. Det är 1-9 uppdrag man ska klara. Och jag antar att slutpriset är Meltem. Det antar jag att jag har kollat igen, för det är lite kul. Jag vill inte liksom kolla upp allt, så jag hoppas att det kan bli så får man en helt ny Pokémon. Det är riktigt kul, en mythical Pokémon, och den kan ju som sagt utvecklas med hjälp av 400 candy. Så kan man få Melmetal, tror jag den heter. Och i alla fall, sen nu via Nintendo Switch så kan man ju få en sån här mystery box. Och då kan man ju få Meltan på det sättet. Det är som en incense, då funkar den här boxen i 30 minuter. Och så kan man fånga Meltan i Pokémon Go. Och det gör man helt enkelt att man då skickar Pokémon från Pokémon Go då till Let's Go. Så du har Pokémon i Pokémon Go och så transfer dem till Let's Go. Att du skickar dem då, så de kommer till Let's Go. Och på så sätt kan man få en box och sen får man vänta en viss tid. Jag vet inte hur lång tid det är, det kan vara dagar. Och sen kan man då skicka nya Pokémon från Pokémon Go till Let's Go och så får man en ny box. Och så håller boxen på i 30 minuter. Och så kan man köra och samla sina candy. Och sen efter det så har vi en liten till grej som har kommit här under tiden. Magnemite har kommit ut shiny.
som är riktigt nice, en liten fin bild där som jag är riktigt taggad på än, så länge har jag inte fått en. Och det kommer ett nytt äggevent och där är Ellikid en av de bra grejerna. Man kan kläcka nu Ellikid i ett 2 km ägg som jag är riktigt taggad på. Sen kan man även då kläcka var det Rhyhorn, Porygon och Magby också kan man då kläcka i 2 km ägg. Men det är Ellikid i alla fall jag är mest taggad på. Så allihopa, det var allt av de här nyheterna jag ville få in i det här avsnittet. Det var riktigt kul. Jag hade riktigt också väldigt kul när jag gjorde den här tumnageln att hålla på. Det var riktigt roligt att göra det. Så som sagt, Community Day-eventet i slutet. Det blev 2 delar. Det var riktigt, riktigt roligt att spela de här Community Day-dagarna. Quilava, det var ett riktigt, riktigt kul event. Det var Quilava, jag tänkte att Syndaquil-eventet. Det är Quilava mellan Evolven och Typhlosion. Jag har pratat så snabbt nu så jag är helt borta. Alltså, Syndaquil-eventet var det. Alltså, det var riktigt kul att spela och sen dra in de här nyheterna bara snabbt och fint. Ja, det var det. Då avslutar jag avsnittet. Lämna jättegärna en like som sagt. För jag har kämpat med det här hur mycket som helst. Och det är jättekul att ni kollar och tittar och prenumererar. Vi börjar gå upp nu. Jag börjar posta mer och mer videos. Så nu börjar vi gå upp lite prenumerant. Så vi kanske, om ett tag kanske vi kan närma oss 3000 prenumeranter. Det skulle vara riktigt, riktigt roligt. Men nu ska jag sluta babbla. Ha det så himla bra. Vi ses i ett nytt avsnitt. Ni är bäst. Ha det bra. Shut up.